Då är ni varmt välkomna tillbaka till Fantasytuben och Allsvenska Fantasy är live. Så gå in på Allsvenskan och registrera ditt lag och kom sen tillbaka hit så får du vara med när jag går igenom min första draft, när jag kikar lite på vilka spelare jag är intresserad av, vilka spelscheman som är av intresse också. Och som vanligt, dra gärna en like, prenumerera gärna så missar du ingenting. Så gör vi den här resan tillsammans, Allsvenskan Fantasy 2023. Så välkommen, så hoppar vi in i det. Och om ni tjuvkikar lite i bakgrunden så ser ni vilka spelare jag har, så... Är ni inte så intresserade av vad jag har att säga så är det bara att titta på det och hoppa vidare så. Men om du vill följa med så börjar vi med att kika på målvakterna. Och några som känns intressanta, det är ju dels Rosbach för 4,5 miljoner. Han har visat sig vara en bra skottstoppare, så han har stoppat en hel del bollar. Och det får man som bekant poäng för i Allsvenska Fantasy. Det kommer vara lite nya regler också när det gäller målvakter. Vi kommer gå igenom dem lite mer framöver. Men det kommer bli lättare att få poäng för målvakter som presterar bra, men också... minus för målvakter som presterar dåligt. Så vi går igenom de nya reglerna och en regelgenomgång av Allsvenska Fantasy lite senare. Men just nu så är det Rosbach och Olsson som är av intresse. Så här, en dubbelupp, en klassisk dubbelupp där man har första målvakten och andra målvakten i Degerfors. Kikar vi lite på vilka backar man vill ha in, så är man ju ganska sugen på att ta in Modesto här från AIK. AIK som har ett helt okej schema, och det känns som att Modesto också kan få lite både assist men också lite offensiva bonus för sin inläggsfot där. Så Modesto har sett pigg och bra ut, och just nu är han med i min första draft. En som också är med i första draften, det är ju Pinjas här, som både kan spela mittback, yttermittback om man säger så, och även ytterback för Bayern då. Han kommer troligtvis, med tanke på Strands intåg och med tanke på att det är ganska välbeställt på ytterbacken att spela mittback där, men han har ändå ett visst offensivt hot och en helt okej inläggsfot, så det känns som att han kanske är den offensivare av mittbackarna där, så det kan bli både offensiva och defensiva bonus, hoppas jag, på Pinjas. Och i Hammarbys defensiv som förra året var lite underskattad men som visade att de är ganska duktiga ändå. Och några som är ganska duktiga ändå, det är också Malmö FF. Jag tror stenhårt på dem i år. När de väl får upp fart, och som sagt när Rydström verkligen får in sin direktiv och de lär sig att förvalta sina chanser i Malmö, så kommer de bli riktigt farliga. Och det lutar kanske åt just nu att jag tippar dem som guldfavoriter, med tanke på att de har inget i Europa att bekymra sig över. Vilket kanske nu känns som en förlust, men kanske känns som en seger sen när de tar SM-guld, vilket jag tror att de mycket väl kan göra i år. Och det ska bli värdiga, är det väl ingen högoddsare alls egentligen. Några som har sett helt okej ut i gruppspelet, men som i sista matchen mot Mjällby släppte in 3 mål, det har ju varit Sirius. Och jag tror ändå en Vadike med en historik av defensiva bonus och ett visst offensivt hot. Han är ju 0,5 billigare än Mathisen, och just nu är det 0,5 som jag är villig att spara. Även om Mathisen gjort lite fler mål på försäsongen och... också sett ut som en spelare som man siktar på både i själva spelet men också på fasta situationer. Så har du råd att gå upp till Mathisen på 5,0 kan det vara värt det. Men just nu sitter en Vadika på 4,5 miljoner och som en vask spelare, Sabitkar. Vi får väl egentligen se. Troligtvis, det här kan vara vilken 4,0 som helst, utan han finns bara som en platshållare. Så får vi se vilka 4,0 som verkar bra, vilka spelscheman som verkar bra och vilka 4,0 som verkar spikade. För det brukar alltid finnas några fynd, och har du fynd som du har hittat så berätta, skriv gärna här så hjälps vi åt att hitta fynden, hitta de bästa spelarna. Och håller du inte alls överens med vilken 11 som jag har tagit eller vilka 15 spelare som jag har i min trupp, så berätta vilken trupp du har, berätta vilka givna spelare du har och berätta vilka jag missat som du tycker att jag borde ha med. Vi fortsätter med Simon Gustafsson, han finns på pasta, han har ett offensivt hot, han har en fin teknik och kan göra konstmål också, så en ganska komplett mittfältare. Och jag tror att det kommer ticka in en hel del bonus och också lite poäng här var, så 8,5 miljoner känns som ett helt okej pris på honom. Ett pris som vi även har på Wikheim här. Det känns som att man vill ha in en deep offensiv här, och Wikheim har ju sett vass ut, kanske inte så mycket mot Malmö men det var ett tufft motstånd, men jag tror att Wikheim verkligen kommer leverera bra mot lite sämre motstånd. Så en spelare som absolut kan blanka, alltså få bara närvaro poäng om man säger så, första matchen eller någon match, men också en spelare som skulle kunna göra 2-3 mål en match, och en spelare som jag tror kommer ticka på ganska bra så länge Europa inte har kickat igång riktigt än för Djurgården.
Sen har jag också Bernhardsson. Det är ju alltid en fråga. Kommer det finnas några som är spikade? Kommer han spela varje match? Men det känns ju som att Bernhardsson gjorde den där platsen till sin. Och den är lite gänglig i mittfältet. Han stövlar fram och lyckas ofta få in bollen. Så just nu sitter han i mitt lag och känns ganska bra faktiskt. En som jag till slut också med tanke, mycket med tanke på. Det känns som att han har en säker bonusskörd. Han är på straffar. Han kan få defensiva och offensiva bonus. Han är på hörnor, inlägg, allt möjligt. Och kan också göra mål. Ett fint skott har ju Sigurdsson. Han är ju en spelare som är bland de bästa i Allsvenskan. Och även om Norrköping inte går bra och förlorar med kanske 3-1, 3-2 eller något sånt där, så tror jag att Sigurdsson är en av dem som kommer göra poäng och mål och spela fram sina lagkamrater som kommer skjuta. Så jag tror på mycket bonus också på Sigurdsson, och i Allsvenska Fantasy är det ju bra att ha ett gott bonusunderlag, och det tror jag att vi får med Sigurdsson. Sen har vi egentligen bara Heier. Man skulle kunna gå ner till en 4,5 miljons mittfältare där och som startar och ja, spara de pengarna om man vill uppgradera någonstans. Men Heier har sett fin ut, så han finns där som en liten luring i bakgrunden. Han kan ju absolut explodera, så vi får se. Sirius schema och deras form kanske inte är den allra bästa. Så det är inte helt säkert att han blir kvar i laget på lång sikt. Men jag slängde in honom där. Det kändes som en kul spelare att ha med från början. På sätt och vis. Jag har också tagit in Traoré och var ganska övertygad om att jag bara skulle köra med två anfallare. Och är det så att du vill spara lite pengar så är det absolut aktuellt att gå ner 4 miljoner i pris till en 4,5 miljons anfallare och ta ut Traoré. Men jag ville känna lite på hur det känns att ha tre i laget och en tre anfallslinje här. Och även om det inte brukar bli så mycket bonus för de här anfallarna så är det anfallare som har sett bra ut. Och kanske kan man rotera sig fram till lite fina matcher och fina kombinationer för de tre. Även om att om man har Traoré så spelar man ju honom givetvis varje match. Rajovic har ju sett bra ut. Han har gjort mål i varje match i Svenska Cupen även om det var en straff. Avgörande som han gjorde sist så han ser ju stark ut från straffpunkten också. Så en spelare absolut som jag har i baktanken, och en annan spelare, eller anfallare som jag inte har med, det är ju Engvall. Han känns ju också intressant för 6,5 miljoner tror jag vad han kostar. Så det finns gott om intresse i anfallet i år och frågan är om man ska låta sig luras på det med tanke på att bonusunderlaget brukar vara ganska svagt. Men det är en relativt billig anfallstrio och känslan just nu är i alla fall att jag inte kommer gå på någon premiumanfallare. Thelin har inte sett så involverad ut som jag han skulle kunna ha gjort, och det kanske var väntat av Rydström, utan den tredje anfallaren är istället Johansson i Mjällby och han ser ut som en nyckel, han är på straffar och en centralpunkt i Mjällbys anfall, så jag tror att han kommer göra det riktigt bra. Jag tror att Mjällby kommer göra det riktigt bra och lite känns det som att det saknas kanske en Mjällby-försvarare i det här laget med tanke på att jag tror att de kommer bli ganska defensivt starka, inte minst nu när Eila har kommit tillbaka också. Så jag tror att det blir en bra säsong till för Mjällby i år. Kikar vi lite så är det alltid värt att fundera lite, inte bara på vilka spelare man vill ha in, utan tittar vi lite till höger här så ser vi ju att Gnaget har ganska bra matcher och där känns det ju som att man kanske sitter lite tunt med matcher borta, visserligen mot HBK, men det är ändå Halmstad bollklubb man möter. Ett ganska svagt Norrköping, ett ganska starkt Hammarby och sen Värnamo borta, så lite lurigt schema och jag känner kanske ändå inte att Bayerns, eller vad säger jag, AIKs offensiv har varit så stark att man vill satsa där, än så länge i alla fall. Utan det har varit lite tunt framåt och troligtvis kommer jag gå utan AIK, i alla fall är det känslan just nu. SM-guldvinnare Häcken har en ganska tuff start, Elfsborg borta, Hammarby hemma, Kalmar hemma och sen visserligen Sirius borta i fjärde omgången och jag har tagit med fjärde omgången här från Philips mycket fina schema. Filip undersöker BKH, alltså BK Häcken, så han är Häcken-supporter och han är väl glad fortfarande över SM-guldet. Vi får se, det kan mycket väl bli ett SM-guld till. Det är väl Djurgården och Malmö som slåss om det i år. Sen känns det också, kikar vi vidare på BP så känns det ju som att det kanske inte är aktuellt överhuvudtaget. Tuffast möjliga motstånd med Djurgården och Malmö de två första matcherna och en försäsong som inte lovat så jättemycket gör att man håller sig borta från BP. Vi ser också att Degerfors, och man kan ju tänka sig att det är dumt att dubbla upp sig på målvakterna om man har Degerfors, men det fördelen med att dubbla upp sig på målvakt i ett sånt lag är att man kanske inte känner att man har jättemycket i övrigt i laget som man är intresserad av, så behöver absolut inte vara fel att dubbla upp sig på målvakter som jag har gjort. Hammarby kommer nog skjuta en hel del och om Rosbach lyckas så kan det ju troligtvis bli lite insläppta mål men kanske lite räddningspoäng också där.
Djurgården har ett mycket fint schema, börjar ju med BP. Den matchen var ju kanske inte så övertygande som vi Djurgårdare hade hoppats sist, men de vann i alla fall den matchen och det är ju en förväntad vinst, likaså mot Sirius och Halmstad. Vilket gör att man kanske skulle fundera ändå på Elias Andersson på backpositionerna där, att kanske ta in honom och fundera hur man vill göra med Djurgårds offensiv. Men jag tror ändå att Djurgårds offensiv kommer dela ganska mycket poäng. Det är inte så många andra lag där en spelare gör de allra flesta målen och assisten eller är centralpunkten, utan det flyter ganska mycket och jag har väl pinpointat Wikheim som den som kanske har högst tak och har med honom därför, men man kan absolut argumentera för att ha med fler från Djurgården och varför inte Elias Andersson på ytterbacken som gjorde mål här mot Malmö, eller som gjorde mål här nyligen. Kikar vi på Göteborg så håller vi oss kanske borta. Det är visserligen Värnamo hemma i första matchen, men det är Göteborg som ser väldigt osäkert och skakigt ut och vi får väl se hur det blir med tränare och allt möjligt där, men vi håller oss ju borta från dem och kanske ska vi hålla oss borta från Halmstad bollklubb också. Ett ganska stabilt lag, jag tror att de klarar sig kvar i år, men matcher mot AIK, Djurgården och Kalmar i de tre av de första fyra matcherna känns ju svårt. Elfsborg har en tuff match hemma mot BK Häcken i inledningen där. Sen är det Varberg, Brommapojken och Degerfors. Och Elfsborg ser ju bra ut och Bernason känns ju utifrån det schemat faktiskt given i mitt lag. Så jag kommer nog behålla honom där och i en premiärmatch kan ju vara premiärnerver och allt möjligt. Så då ska man nog satsa inte på matcher utan på spelare man tror på istället. Eftersom inledningen och omgången kan gå lite hur som helst. Sirius har ett ganska tufft schema och det kanske gör att Heier kommer sparkas ut lite ur laget. Vi ser ju att Sirius schema mot Norrköping, Djurgården, Varberg, BK Häcken. Det är också tufft de fyra första matcherna. Även om Norrköping och Varberg är kanske lite lättare, men de är också bortamatcher. Kalmar möter ju MFF och BK Häcken i två av de tre första matcherna, vilket kan argumentera att man ska byta ut Rajovic mot någon annan, kanske inte Engvall eller någon annan. Så vi får se lite hur jag tänker där vidare. Mjällby har ett fint schema mot Varberg, Värnamo, Degerfors, BP och Brommapojkarna och det blir väl inte så mycket bättre än så schemat, vilket gör att Johansson är spikad och kanske är det så att det kommer komma in en back dessutom från Mjällby. Mjällby som har sett ganska starka ut defensivt och både förra året i Svenska Cupen och jag tror att de kommer göra det också i år. Har en helt okej defensiv, så värt att ha lite kik där och kanske till och med på målvakterna i Mjällby. Kikar vi på Malmö så tar de emot Kalmar i första matchen, kan ju gå lite hur som helst. Vi får väl se om de får igång målskyttet. Rydström har ju haft lite svårt att få igång målskyttet i början i sina lag och sen har det rasslat på där med en fin offensiv. Så vi spår väl egentligen en liknande kurva just nu, även om han har betydligt bättre material i Malmö än vad han har i Kalmar. Tittar vi på Norrköping så håller vi oss ganska mycket borta där, utan det är just att det är Sigurdsson som tar straffar, som tar frisparkar, tar allting och är så involverad i spelet. Så han känns ju intressant och en ganska given bonusspelare, vilket gör att han kan få komma med i startelvan även om andra matchen är mot Gnaget borta och fjärde matchen är mot Malmö också borta. Men mot Sirius och Värnamo så tror jag att han kommer göra ganska bra ifrån sig. Kanske mål, assist, kanske både och i båda matcherna. Vem vet? Varberg är det ju svårt att sia om. Om man hittar någon där så kan man ju säkert gå på det. Men de är ju Mjällby borta, Elfsborg hemma, Sirius hemma och Hammarby borta. Ett ganska tufft schema och ett ganska tufft schema för Värnamo också. Göteborg kanske inte är den allra svåraste matchen där. Men sen är det Mjällby ganska starka defensivt och Norrköping och AIK. Så det är lite blandad kompott för Värnamo där. Men det gör i alla fall att jag är hyfsat nöjd med mitt lag och jag kommer komma med fler videos, men berätta vilka spelare som du är intresserad av, berätta vilka som du definitivt kommer ha i ditt lag, berätta vilka 4,0-försvarare som du tror kommer på platsen, berätta vilka 4,5-mittfältare som du tror kommer vara fynd och berätta om du hittar någonting annat i spelet. Så hjälps vi åt och så hörs vi nästa gång och hoppas det går bra för dig. Lycka till med din draft. Vi ses nästa gång och ja, fler videor kommer. Håll dig uppdaterad. Men om du inte har gjort det än så är in i spelet nu och regga ditt lag så ses vi. Allt gott. Hej då.